Onsdagen den 3 juni 2020. Det är lillördag. Det är dags för mys. Alla mys kanske inte lika mycket idag. Idag förhörs Rod Rosenstein av den amerikanska senaten för Obama-administrationens inblandning i avlyssningen av Donald Trumps presidentvalskampanj. Det är någonting som kommer få stora efterverkningar naturligtvis. För att eh, sätta det här i ett sammanhang så drar vi oss till minnes någonting som hände i fredags. Då skrev en politiker på, är en svensk politiker på följande vis på sin Facebook-sida. Många säger sig känna oro för det slag Folkrepubliken Kina riktar mot Hongkongs öppna samhälle och rättstraditioner. Men få gör något konkret. EU har idag presterat ett uttalande. Inte mer. Ett enda land krävde någon form av sanktioner. Sverige. Inte därför att regeringen ville. Tvärtom! Utan för att M, Moderaterna alltså, fick med sig fem andra partier, inom parentes, bara S och MP emot i riksdagen. Därmed tvingades utrikesministern lägga fram detta förslag. Det måste på alla sätt visas mot Peking att gränsen har passerats. Det här sades alltså i fredags av Hans Wallmark, utrikespolitisk talesperson för Moderaterna. Vi drar oss till minnes vad som hände. Det var väl kanske inte så nödvändigtvis att Donald Trump lyssnade på Hans Wallmark just. Eftersom Hans Wallmark kanske normalt sett inte är en av Donald Trumps största beundrare. Men icke detta förty så, Donald Trump han sa naturligtvis så att han måste också ge sig på Kina helt enkelt. Han måste sanktionera Kina och bara för att visa hur uppriktigt illa tyckte om det här så klev han av, eller klev USA av från WHO. Och de här sakerna sitter samman, allt, tillsammans alltså. Och återigen är det, det här att eh, det är ett spel som spelas ur många perspektiv parallellt alltså och sekventiellt. Och det börjar märkas ganska så tydligt när vi tar oss framåt i tidslinjen. Och och när USA bryter med WHO så innebär det att WHO är en sån organisation som sponsras till stora delar av Bill Gates. Och Bill Gates han betalar som bekant licensavgifter till ett stort telekomföretag som vi återkommer till naturligtvis. Och Det här är naturligtvis en sak som hela tiden kommer smygande i bakgrunden. För det moderna kriget består som bekant till 80 procent av informationshantering, 15 procent av ekonomi och 5 procent av kinetisk militär verksamhet. Det vill säga det är en fullkomligt obetydlig del snart det där. Och det vore ju naturligtvis tacknämligt om svenska politiker kunde göra någonting för befolkningens skull och inte bara för sin egen snöda vinnings skull. Men så kommer det aldrig att bli med den här församlingen. Dock så ska vi inte utesluta att man nu har fått fullkomligt oemotståndliga erbjudanden ifrån omvärlden och att man därför så att säga är tvungen att bete sig på ett visst sätt. Och det kommer vi också vidare fram till i det här. Och i andra länder så är det naturligtvis så att man upptäcker att det är inte riktigt vad som har förespeglats från WHO till exempel. Och i italienska parlamentet så står politikerna och skriker rakt ut att det är en virusbluff alltihop och det är bara gjort för att förleda det här. Och det är väl en del i det här och man kan säga att det här sitter ihop som sagt och, och vidare i ett ytterligare sidoperspektiv så finns det då, helt plötsligt börjar man ta narkotika, göra narkotikabeslag av mer signifikant modell. Man snodde då under en period här nu under våren 50 ton kokain och det är ju naturligtvis en ansenlig mängd. Och sådana här stora volymer det hanteras inte utan statlig medverkan helt enkelt. Det finns stater inblandade i det här och det finns rederier inblandade. I det här. Och framför allt så måste det finnas en kontrollerad telekominfrastruktur inblandad i det här. Annars så går det inte alls. Det är bara på film det fungerar annorlunda. Och det är den ena delen där. Så går vi tillbaka till då den amerikanska delen där det nu visar sig att den här generalen Flynn har fått sina samtal med Kisliak, den, den ryska ambassadören, offentliggjorda och det visar sig mycket riktigt att eh, generalen Flynn han har minst inte begått ett enda fel i de här sammanhangen. Och eh, det har man naturligtvis, na naturligtvis vetat om från FBI, den sidan hela tiden. Men man har ändå fortsatt med de här utredningarna av någon anledning och det här måste bringas klarhet i. Man kan säga att trycket på den djupa staten nu i USA och USA är alltså den verkställande handen för den djupa staten. Trycket på den djupa staten ökar dramatiskt just nu och det här koordineras alltså av Donald Trumps administration, Vladimir Putins administration och Xi Jinpings administration i Peking. Det finns ingen möjlighet att det här är på något som helst annat vis. Och så måste det gå till eftersom den djupa, djupa staten är alltså en global företeelse som finns väl etablerad inom vardera respektive lands gräns. Och <hör> det kan vi väl lugnt säga så här att det här kommer koka ner till att vad som mer finns alltså i de här länderna det är just det här med telekominfrastrukturen och för all del kraftförsörjningen också. Det kommer garanterat och sett till då vad som utgör den större parten av det moderna kriget, de här 80 procenten, är ju rätt så mycket större del än de andra, så kan man säga att ja, det är rätt så avgörande helt enkelt. Och det är naturligtvis ju tjurigt nu för svenskt vidkommande när vi blir så att säga utfrysta då på det här viset. Och eh, våra politiker försöker ju på ja, lite torftiga sätt då göra gällande att de faktiskt försöker någonting och något bra och att de egentligen är så att säga vid gott mod och att ja, de på något vis försöker vara lite moraliskt mindre tvivelaktiga men vad vi möjligen tror då. då. Men det spelar nog ingen roll nu därför omvärlden har, så att säga, fattat galoppen. Och det som vi har sagt hela tiden, den stora förändringskraften den ligger i omvärlden. Och vi kommer få hjälp av omvärlden och, så att säga, exponera det här på det sättet. Men därmed är det inte sagt att vi kan sitta med händerna i byxfickorna och fortsätta kolla på fotboll och på mello. Det kommer inte att fungera. Utan vi måste så att säga göra vår beskärda del, det vill säga ta ansvar för vår egen befolknings medvetna, Medvetande Alltså Vi måste upplysa våra medmänniskor om vad det är som händer i det här. Och det gör vi ju faktiskt med än äran på senare tid. Det ska vi också säga först som sist. och sist. Vi ska tacka alla som hjälper till och tittar på klipp och som delar och som stöder på Swish och Patreon. Det ska vi säga på en gång. och eh, vad är det då som är en stor del av det här? Jo, naturligtvis de här internetjättarna. De är naturligtvis rätt så avgörande i det här och här pågår alltså ett, vad ska jag säga, inte krig men i alla fall, man, man försöker etablera att medvetande om vad egentligen håller de här på med och varför blir det som det blir. Och där visar det sig att Mark Zuckerberg på Facebook, han backar undan nu rätt så ordentligt. Och han, han förstår att det här kommer inte bli så bra om plattformarna inte längre får vara bara en plattform och, utan istället förses med ett utgivaransvar. Det vill säga då ska de sitta med den oöverstigliga uppgiften att sitta och läsa igenom alla inlägg på plattformen och det kan bli lite jobbigt med tiden. Ganska omgående skulle man väl nästan kunna säga då. Och... Eh, det händer naturligtvis en massa saker i USA nu parallellt, ytterligare ett parallellt steg alltså. Eller ett perspektiv där man i USA nu har, så att säga från djupa statens sida, försöker etablera destabilisering. Naturligtvis och det vet man ju naturligtvis från Trump-administrationens sida att man håller på med och man har så att säga vidtagit mått och steg för att mota Olle vad det lider. Så det här kommer inte att lyckas och det ska man kunna säga att när Expressen får en reporter skjuten med gummikulor ska man kanske inte ja, enbart tro att det är slumpens försorg. Det verkar otroligt. Expressen är som sagt en strategisk partner till CNN och ja, det har man ju stoltserat med i en evighet och CNN får nästan gå för att vara bland det sämsta som finns på jorden i de här sammanhangen. Det är alltså inte alls så lovligt som nyhetskälla som ja, svenska medier vill försöka göra gällande av förklarliga skäl. Då. Och eh, vi kan väl säga så här att, och så kliver vi tillbaka till Sverige igen och konstaterar vi då att man säger att det finns de här tre stycken ja, punkterna som är i vårt försvar, som vi, som vi måste försvara, Göteborgs hamn, Arlanda och sen E14 mellan Sundsvall och Trondheim. Och det är ju klart att har vi inget flygbolag som kan flyga då kommer ju många saker bli rätt mycket krångligare för svenskt vidkommande. Och det man håller på med de här, den här lagstiftningen om att hindra strategiska uppköp då. Och det har väl gått så långt att Peter Eriksson som uttalar sig i en rad olika sammanhang nu helt plötsligt, ja i alla fall säger att man måste diskutera om SAS ska finnas kvar. Det innebär att man är väl medveten om att det kommer att bli oerhört svårt att bjuda över den som verkligen vill ha det. Det vill säga den som verkligen vill ha det kan faktiskt tänkas ha ordentliga finansiella muskler. Därmed är det inte sagt att den kommer att lägga särskilt mycket på att hålla det jävla flygandet igång. Så kan vi väl konstatera. Och eh, i det lilla perspektivet där hemma så hålls vi naturligtvis upptagna med Paolo Robertos Ja, förehavanden och för att dra det ännu lite värre då så visar man att eh, det finns ju faktiskt en åklagare som har köpt sex också. Han blev minsann, det blev ingenting av det i princip alltså. Och eh, det är på den ja, nivån man håller till då för att få bort människors uppmärksamhet från de här stora perspektiven och de djupa perspektiven framför allt då där man börjar se de här sambanden och sammanhangen som gör att den stora bilden klarnar. Det är det viktiga. Då ska vi hålla på med sånt småttigt skit helt enkelt. Det ska vi koncentrera oss på. Vi ska inte bry oss om det här andra. Och eh, kan vi kan väl konstatera att eh, den kinesiska staten tog väl nästan Peter Eriksson på ord i alla fall och de erbjuder alltså provtagningar för corona på Arlanda för att Minskar den här isoleringen säger man då. Det vill säga de kan ju säga hur mycket de vill då att ha hur mycket corona som helst i så fall. Eller hur lite som helst om det skulle vara så man ville. Och Då styr det ungefär som röstningen alltså den som räknar rösterna bestämmer valresultatet, punkt slut. Det är bara Sverige som tror att det är på något annat vis. Och det är naturligtvis en otroligt komplicerad situation att reda ut för svenska politiker. Det är helt omöjligt skulle man kunna säga. De kommer inte att hantera det här och det kommer att bli så att säga en kollaps för det politiska systemet här, helt säkert på det viset. Och eh, det blir lite olika yttringar det här naturligtvis. Svenska Dagbladet har ett antal artiklar under senaste veckan då Ja, mer eller mindre beskriver verkligheten faktiskt, även om det är lite omskrivet så har man närmast sig den delen. Det beror alltså inte på det sättet att de är så fruktansvärt dumma i huvudet de skribenterna, ledarskribenterna och annat. Det är de faktiskt inte utan det kan nog vara liksom, ur en del perspektiv i alla fall, ganska väl fungerande tankefunktioner hos de här människorna. Men problemet är att moralen eller själsligt så är de ju så kanske så här lite banala. Och, och därför så har de så att säga köpt de här rollerna de har eller fått betalt för att fylla de här rollerna, de har valt att göra det också. Och eh, vi vet ju då att i dagens läge att det här med Stockholmsbyråkrati och Stockholmsskola och Stockholmssymptom, det är liksom, vad ska man säga, det är en psykologisk programmering som naturligtvis sätter ganska djupa spår i det här läget. Och, och som omvärlden då, när omvärlden börjar då i korruptionssammanhang när det gäller fotboll pr prata om att svenska byråkrater har hållit på sedan 30-åriga krig, alltså det är Axel Oxenstiernas dagar här nu. Och, och, och Stockholmsbyråkraterna har lyckats schabbla till precis allting överallt. Ja, då beror ju just det på att det har spritts den här jävla korruptionen över jordytan hur mycket som helst. Och det är en rad olika sådana här perspektiv där lögnerna är monumentala. En av de stora oklarheterna vill, skulle man väl kunna påstå under 1900-talet och det var det kalla kriget och där finns det en massa saker som kommer att komma upp. Så när Donald Trump då i samband med de här höjda tonläges, eller tonlägeshöjningarna mot Kina säger att de, USA då ska börja med kärnvapenprov igen så är det inte nödvändigtvis det som man säger just i orden som är meningen utan det kan ju vara så här också att själva frågan om vad de här kärnvapnen egentligen är för någonting. Vilka effekter finns det egentligen av de här? Vad är det för någonting man pratar om? Och då ska man veta att det är två det, är här år som, om det, ja... Hiroshima och saker så Sen har det varit vätebomber sen dess alltså. Men det har ju inte det precis någonting som medierna har fram. Varför har man inte framhållit det då? Eftersom radioaktiviteten är ju ändå bara en bråkdel. Det borde ju ändå vara liksom lite intressant om folk inte behöver vara rädda för den här atomvintern på det sättet. Och att det ska ta 2500 år eller vad det nu är innan man kan ens vistas på platsen. Det är många sådana här saker. Det är så att säga, rätt fundamentala företeelser eller betingelser som ligger till grund för människors tankar och känslor. Och De här kommer att ryckas upp med rötterna helt bombis. Och det är det En del tar ju till övertydlighet naturligtvis. Grekland drog ju inte sig för det minsta att släppa in flygresenärer från Sverige men inte från Stockholm. Och det är ju inte utan att man undrar om de inte tycker vi retas lite med våra olika, så att säga, ja, psykologiska Stockholmsföreställningar. Man, man, man får i alla fall till tanken, ska man säga. Och eh, å andra sidan så har det ju varit ganska fredligt nu då när det gäller då Ryssland och usa relationer och Donald Trump. Han tänker minsann göra om G7 för den sakens skull. Han tänker bjuda in Ryssland. Men det är ingen som tjafsar nu längre om att, det är något, att han är rysk agent. Det är liksom inte läge för det när Rodney Rosenstein ska vittna inför senaten idag. Det här spelet har gått förbi den punkten nu. Så det är ingen att säga sådana grejer längre. Det sparar man helt enkelt sig. Det blir bara pinsamt. Och svenska medier är ju som sagt ja, inte längst bak i kön bland pinsamheterna. Det, det, så kan vi väl i alla fall säga. Och naturligtvis det här... Black Lives Matter-fenomenet som dök upp, det är kapat naturligtvis. Det är fullt med folk som instigerar både det ena och det andra i de här sammanhangen. Och ja, det står gatsten utställt helt enkelt. Och eh, man kan väl antingen se det som ett tecken på att de har inte så mycket handlingsfrihet, de här människorna som håller på med och ställer till det här. Och elak, man, man lite elak kan man ju säga så här, Den som, de som vinner på det här det är ju naturligtvis Trump-administrationen i USA. De, de kommer ju vinna på det här stort alltså, så man skulle ju nästan tänka sig att de har ställt ut gatstenarna men riktigt så illa är det väl kanske inte då. Men eh, naturligtvis i, här hemma så vet man att de här så att säga, fundamentala grejerna kommer att komma upp inom en snar framtid. Då måste man börja flagga upp för det här för att inte hela kulissen ska kollapsa på en gång i alla fall. Då börjar det här. Därför sköt man ju upp de här beslut eller för försvarsberedningen sköt upp sitt och man har sagt då att palmutredningen ska komma under månaden och så vidare. Det dyker ju upp då i Svenska Dagbladet som alltså har en antal sådana här artiklar där man börjar närma sig en beskrivning av verkligheten i alla fall. Och det är på den sidan, det är Schibsted då, i den sidan. men Expressen verkar ha betydligt svårare att så att säga ta sig den vägen framåt då. Och det är väl naturligtvis, ja man har tagit några påtryckningspunkter helt enkelt. Och eh, vi, vi tror väl inte kanske att de någonsin ens kommer och, och det hjälper ju inte naturligtvis va att Svenska Dagbladet gör som de gör. Möjligtvis skulle man kunna säga så här att de kommer kanske göra en omvänd grej då på ja, Expressen möjligen så småningom som TV4 gör nu för det är Bonnier Media då. Men Bonnier Media är också under enormt inflytande av invester. De klarar sig inte utan banker liksom. Det finns inte. Det moderna kriget ser ut som de gör. De utan bank klarar de sig inte många minuter alltså. Och eh, när... Eh, Ja, William Barr säger då så här att de, har, de ska avklassificera alla inblandade i de här upploppen. Då, så att säga, hur det här instigerat, så det har instigerats och riggats upp. Och eh, det innebär att de kommer kunna redovisa metadata på det här också. Det vill säga hela beteendemönstren. Alltså, kommunikationscykeln bakifrån och framåt i tiden kommer de kunna redovisa. Och det kommer bli naturligtvis helt omöjligt att klara sig undan i det här. Alltså det är ju lika effektivt som man Djupa staten hade tänkt att använda det för att bevaka ja, folk som tycker dåligt om det här systemet nu. Lika effektivt är det då om man får hållhakar, eller så att säga tag i delar av systemet och kan använda det själv för att komma åt den djupa staten. Och, och Det är där någonstans det här befinner sig nu och därför blir de här så att säga utvecklings tendenserna nu, utvecklingsökningen, hastigheten på det, blir otroligt dramatiskt. Alltså vi, vi, nu när 82 luftburna då står i Washington och utposterat runt monumenten där. Då, då, det är ju inte småsaker direkt alltså. Det, det är det som ja, vi har sagt i många år nu att det, varje vecka blir mer och mer dramatiskt än det föregående. Och, ja, nu kan ju inte någon missa att det är ju hyfsat dramatiskt och det händer, dramatiskt och det händer otroligt mycket saker på väldigt kort tid. och Vi kan väl ja, ge det en snöbollschans i helvetet att den djupa staten kommer intakt ur det här. Det kommer inte att hända ens alltså. Och eh, när naturligtvis de här och, och man kan ju vända på det och säga så här då att ja, möjligen skulle man ju tänka sig att Donald Trump ställer ut både tegelsten och skickar in busfolk i de här Ja, upploppsligna för att få chansen att sätta in militär kraft. Men så, så fungerar det inte heller riktigt därför att alla människor med någon form av militärbildning vet att all den stund som man med reguljära förband riktar vapen mot den egna befolkningen, då är man ute på en jättetunn is och det kommer aldrig att bli bra. Alltså. Det har aldrig någonsin i historien gått bra. Befolkningen har en tendens att bli äldre än vad det militära har chansen att bli. Så, det så med tiden så kommer det alltid skita sig. Och det vet man och därför är det liksom ingen, det är ingen strategisk framkomlig väg ens. Och, och det, det, det finns naturligtvis tillräckligt många bildade militärer i USA för att förstå att ja, så är det ju liksom. Absolut. Och, och det blir vad det blir just därför. Och eh, sen är det naturligtvis så att Även inom den amerikanska administrationen så idag så finns det precis som i den ryska, som i den kinesiska så finns det alltså människor som så att säga inte är lojala mot ja, den sittande administrationen, eller den sittande ordningen. Utan som så att säga, springer i djupa statens ärenden och hjälper till att jävlas så mycket det bara går. Och, och naturligtvis i, om man säger så det har varit en ganska lång period i USAs historia som har så att säga, varit kontrollerad av den djupa staten, det innebär ju liksom att även upp på, på statsåklagarnivå inom ja, domarkåren så finns det ju liksom en bra räcka med gubbar och kärringar som har en hyfsat tvivelaktig moral då. Och det är naturligtvis det problem som Donald Trump uttrycker att han inte hade föreställt sig att det var så stort. Och, nej, men det kan man väl ge honom i alla fall. Det, det är nog svårt att faktiskt... Ja, så att säga, ja, det, går, det går liksom inte att bedöma utan att vara på insidan i det. Och det går inte heller att bedöma något bra då. Därför att det är ju så att säga vattentäta skott. Det säljer. celler då. Annars skulle det här läcka för länge sedan. Så det är inte så att alla känner till vad alla andra gör. Det är det ju inte. Utan det är några fåtal som känner till den större bilden. De andra känner inte till någonting. De är som man, som man säger, sådär belästa busar. Och ingenting annat helt enkelt. Och vi kan väl konstatera då att när det gäller då delar av det svenska och så att säga, föreställningsvärlden så är väl det här med kungahus någonting som är på väg ut ur bilden rätt så dramatiskt. Och det kan man se då på familjen Windsor i England då, när prins Andrew nu blir avpoliterad helt och hållet. Och eh, det är ju en så att säga fundamental grej. Måste man titta hur stora grejer kan det vara? Ja, om man, visst, det var ju, man måste ju säga att den här coronagrejen var ju, är, är ju så att säga rätt så väl tilltagen. Alltså det är ju en, ja, en stor apparat på den här jorden. Och då visade det sig nu då häromdagen att det tyska inrikesdepartementet har beställt en utredning. Och den är gjord av då en skock med akademiker av så att säga, ja, inte helt tvivelaktig moraliskt märke i alla fall. De, de här har kommit fram till då att ja, hela den här coronagrejen är ett globalt falsk alarm. och Den är på 93 sidor då. Den här kommer vi inte se i svenska medier givetvis. Och det har ju ställts frågor till inrikesministern som inte har besvarat det i Tyskland då naturligtvis. Och eh, det var ungefär enligt den utredningen då visade sig vara ungefär som vi sa hela tiden. att Eller ganska exakt som vi sa hela tiden. Då, att det, det kan absolut vara farligt och eh, naturligtvis är det ju så att människor som har så att säga, försvagad motståndskraft eller immunsystem. De kommer naturligtvis att ta mer stryk än vad de andra gör. Och Vi kan ju se då på dödstalen att det har inte blivit någon, ök någon ökad dödlighet under den här perioden i förhållande till en vanlig influensasäsong. Och det är naturligtvis så att de här åtgärderna som man har vidtagit i samband med den här krisen då är mycket större, effekterna är alltså mycket mer påtagliga och där är det mycket mer lidande än vad själva pandemin i sig har ställt till med. Och Då kan man ju säga så här, de flesta av oss har ju då en och annan släkting och bekant som faktiskt tror på det här ordentligt. Som verkligen tycker att det är det ena med det andra. Och, men det är å andra sidan, nu kan man ju säga att det här börjar vittras under. rätt så ordentligt, inte minst här i Sverige, mer om det senare också. Det, det kommer nog ganska snabbt här på slutet och om man då tittar på de här Black Lives Matter demonstrationerna då, för att koppla tillbaka till dem då. Som egentligen då in, är Antifa-insyltning i det här. Då kan man, kan man väl säga så här att, att de verkar ju inte överdrivet oroade för smittorisken när de, när de håller på i alla fall. Det verkar inte vara den stora frågan. Under inga omständigheter skulle vi till och med kunna dra det till. Och det är väl en, en sak som man ska kanske ta med sig i det här att nu är det ju så snabba lägen så man hinner liksom inte opinionsbildningsmässigt förbereda allmänheten på nästa drag utan nu helt plötsligt nu är det munskydden bort och nu ska det stenkastning som gäller istället. Va? Och, och naturligtvis så dog det ju påpassligt ändå så man kunde ja, enas kring då i det här sammanhanget. Och eh, naturligtvis, de styr opinionsbildningsmedierna och pumpar på så mycket det går, givetvis. Och eh, ja, det är väl inte mycket att lägga till i den delen. Det, man kan väl nästan säga så här att gårdagens förhör med Hillary Clinton eh, blev inte jag så där väldigt klok på faktiskt. Och vi får se om någon annan kan så att säga, utreda det här. Alltså, jag vet att, jag vet att det kommer ju ett datum till då, det hörde jag på slutet i alla fall. att Den 3 september ska någonting till men det spelar egentligen inte så stor roll heller därför det är sammanhanget som hon befinner sig i. Det är ju det som kommer rasa och det är det som kommer exponeras. Eller rasa för att det exponeras och det är väl liksom hela saken. Egentligen spelar det väl inte så stor roll om Clinton sitter i finkan eller inte. Va? De kommer väl hamna där. Det är ju, får man väl anta för den här ekonomiska brottsligheten kopplat till Hillary Clinton Foundation. eller Clinton Foundation i alla fall, Så det, där är det väl... Ja. En annan ytterligare av de här delarna det är naturligtvis det att Donald Trump han kommer naturligtvis inte missa tillfället och ställa ut militärer. Varför? Det finns ett ytterligare skäl som är naturligtvis Ja, också talar till att han skulle kunna ställa, ställa ut sten och stoppa in gangster i de här. Men, men som sagt, det, det är föga troligt. Men det är ju klart att om det ska in mycket reguljära förband på hemmaplan, då måste de komma någonstans ifrån. Och det är ju inte så att Demokraterna kommer kunna klaga på honom. Om man plockar hem förband från utlandet för att skydda hemmaplanen så att säga. Det finns inte en möjlighet, det håller aldrig politiskt. Så där kommer han så att säga kunna vinna en poäng. och Man får nog bli lite förvånad om man så att säga inte drar det kortet. Så att säga. Och naturligtvis kommer han ta de här soldaterna där det biter bäst på den djupa staten. Givetvis alltså. Och eh, då kommer vi liksom fram till det här när Expressen då skriver en sån sak som att Donald Trump, han måste fortsätta med sina konspirationsteorier och sina lögner. För att vilseleda människor för att kunna få väljare. Det. det är en oerhört märklig metod att, så att säga, förhålla sig till det här. Alltså, det är jättekonstigt. Därför att... En ambassad som den amerikanska, vad kan de ha? 25-30 personer som sitter heltid och läser svenska dagstidningar. Alltså öppen inhämtning kallas det för. De här människorna som håller på med öppen och de skriver rapporter om det här. Det är ju inte så att Expressen är den minsta tidningen i Sverige. Det är ju en stor tidning. Alltså det finns inte ens en liten mikroskopisk möjlighet att Donald Trump inte blir på det klara med vad Expressen sitter och skriver för, eller skriver för någonting. Det är klart han vet det. Och frågan är väl om gynnar det verkligen Sverige och Sveriges befolkning? Att man beter sig på det viset? Jag menar, det påverkar ju inte den amerikanska befolkningen och situationen inför valet i USA. Det är ju bara någonting som här. Så det är bara onödigt och dumt. Och där måste man ställa sig frågan alltså, varför gör man så här? Ja, det är ju inte utan att det luktar lite sura druvor om vi säger som så. Då. Det kan vi väl i alla fall säga. så. Vi tror väl kanske att det där var nog lite dumt gjort helt enkelt. Och känns som det var lite överilat då. då sådär. Och tillsammans med CNN då och Express, ja, Expressen och CNN då, så är det ju väldigt, väldigt olyckligt att den svenska, det svenska medieklimatet har så att säga följt den delen av det amerikanska så slaviskt alltså. Det är ju helt oser, det ger ett helt oseriöst intryck i det här läget. När det börjar krypa fram hur det egentligen ser ut. Att till exempel en av in, det tyska inrikesministeriet beställd utredning. Akademisk utbildning med alltså, det finns ingenting att säga om den där. Alltså på det sättet, trovärdighetsmässigt och så. Den här utredningen den nämns inte med en bokstav i svenska medier. Man kan liksom det syns på hela nätet. Det finns ett antal stora sajter som är liksom mångdubbelt större än vad de svenska medierna är. Som tar upp det här. Och det gör ju liksom att vi hamnar ju i ett ja, nians byfående klimat Ska vi säga så eller? Ja, på det viset. Och eh, när man... ja, Ryska medier tror till exempel att någonting är på gång att hända. Alltså förtroendet för den svenska regeringen, då ska man inte säga regeringen som sådan för det, det är precis som Wallmark sa i början, det där är ju ja, det var ju två som inte men det var väl för syns då. Resten var att Kina skulle sanktioneras, punkt slut. Liksom. Så det här, det är alltså den svenska politiska adeln i riksdagen, det är samma skit rakt igenom. Det är ingen som går in på investorskontor och förklarar hur landet ligger och nu ska vi göra så här. Det, det finns inte och det är, kommer inte heller att finnas i det här systemet. Och eh, en annan grej som man förmodligen gör för att köpa sig tid då till exempel, det är att man utlämnar en kines till USA som har luggat den kinesiska staten på en massa pengar. Och Det kan ju låta lite sådär märkligt i och för sig men det här ska man fortfarande ha klart för sig här att Ericsson är alltså under uppsyn av det amerikanska justitiedepartementet som har rätt till alla uppgifter då inom hela företaget. Sedan i december när man gjorde den här uppgörelsen med de här 10 miljarder dollarna alltså. Och, som finns fortfarande kvar i den slutna hårda diktaturen Kina. Medan man från europeisk sida gör det bästa man kan för att knuffa ut Huawei. Och eh, varför gör man det? Ja, det, det är ju ganska givet. De, om det här, den här spioneringen eller spionaget fortsätter och utan Huawei, då är det ju någon annan som spionerar. Precis som i, för det där är otroligt svårt för folk att förstå liksom. Att det här, spioneri har ju pågått sedan hur länge som helst. Och Om det nu är så att de... Huawei som telekom infrastrukturellt företag utgör en sån enorm fara för hela världen. Då är det ju oerhört märkligt att den part som finns i 180 länder drygt, kanske är 184 just som de brukar säga. Ja, i alla fall kanske som räknas då. Att det företaget, de har liksom ingen sån verksamhet. Annars kan man ju säga så här, Ericssons kopplingar till FRA och till avlyssning historiskt sett. Med allt ifrån att tillverka kryptografmaskiner på licens och så vidare. Det är ju så obestridliga uppgifter. Och, och naturligtvis i det här läget när vi befinner oss där vi är då och det har varit som det har varit under kanske det gångna året. Så då är det klart att omvärlden tittar kanske inte lika mycket på Mello och fotboll som svenskar. Men lika förbannat är det så att omvärlden är alltså, jätteberoende eller är narkotiskt beroende av att Sverige faktiskt sköter sin del i det här uppvaknandet. Alltså att befolkningen blir mer medvetet medveten. Det kan ju låta hopplöst naturligtvis. Alltså, men det är fortfarande så att det går enormt bra i förhållande till vad det någonsin har gjort. och Det, det finns liksom ingenting att välja på. Det, det, det här kommer slå in i Sverige och det är bara frågan om, om vi ska hunnit sätta oss i båtarna och kunna ro i den riktning vi vill. Det är vad det handlar om egentligen alltså. För vågorna kommer slå in. och Det kan man ju se då när man då när det gäller Eriksson till exempel då när Tyskland nu väljer då att eh, gå med, eh, om det var Deutsche Telekom var det nog var ja, mm. som väljer Eriksson då. Och sen väljer Belgrad, Kanada Eriksson också. det finns det liksom inte så många kvar att välja på. De har ju redan, och dessutom har Eriksson redan varit där från början. Och det är inte så att de uppfann, ja avlyssningsfunktionen i förra veckan. Alltså, det här har ju hållit på ja, så länge det har funnits telefoner har det avlyssnats. Punkt slut liksom. Och eh, det är klart att när, ja, för, för någon form av i sakskuld och för att inte tappa ansiktet totalt så kommer som vanligt Sverigedemokraterna med något sånt där larvigt. Och de begär en sanningskommission alltså. Du vet, ja. Det är som att höra när Nyberg på Telia som har gett bort 4-5 miljarder till Gunnara karimova och, och, ja, Han motsåg ju naturligtvis den oberoende utredningen. Han visste ju att han hade gjort rätt. Liksom. Och så visade det sig då att han kunde ju inte bli fälld. För, det kunde inte bli någon muta där. För karimova gick ju liksom inte att muta för hon hade ju ingen flytande till infrastrukturen. Visserligen fick ju eh, Telia koncessionerna och så och Karimova fick pengarna. Och sedermera fick de massor av alla andra länder för de här mutgrejerna. Men Sverige, så att säga, det svenska rättssystemet är vad det är i de sammanhangen. Och det fattar Robert O'Brien också. Det är därför han kommer hit och tittar på det här. Va? De förstår mycket väl vad det här är för spektakel. Det finns inte mycket i det svenska rättssystemet som egentligen är värt salt på det viset. Det finns en hel del, det är så enormt mycket saker som måste göras om i allt det här för att det här ens ska kunna få styrfart i rätt riktning istället för att bara fladdra hit och dit. Och eh, det är naturligtvis jättespeciellt läger här med Ericsson därför att om man tittar i England nu så säger Boris Johnson också att de ska dra ner lite på, eller på Huawei i det här. Och, och, men England är ju Vodafone och Vodafones kärnteknologi den är Ericsson. Så Vodafone har ju till exempel i, Turkiet är också Vodafone och turks eller turks är ett bolag som är startat av Ericsson och så vidare. Eller Telia då. Och, eller om det var LMTL. Men det är i alla fall kopplat så det är, liksom, är Ericssons patent i alla fall. Så det spelar liksom ingen roll det här. Det är alltid samma sak i grund och botten. Hela, hela, hela tiden. Och det kommer då sådana här riktigt, ja vad ska vi säga, Jag kalla det för Ja, gnölmötesgrejen? men i alla fall. Och gnällskit liksom. Sura druvor igen då, då. Alltså att, eh, tragedi för Sverige, Wallenberg bör köpa tillbaka Scania. Och det här man då som de har samman i sammanhanget. Där ska man också tänka så här att... Eh, köpa tillbaka? Men det är ungefär som när eh, Volvo gör ett samarbete med Daimler. Och... Ja, de informerar inte. GIL, det behöver inte vi göra. De gjorde det gjorde de samma dag. De började med samarbetet. Ja, de bryr sig inte. Det är så, så bara. Och det är fortfarande det här. Det finns system med preferensaktier och det finns ja, så att säga, sätt att äga saker i flera led. Det finns optioner och såna här grejer där man kan styra det här. Så, och det kommer aldrig att synas. Det finns ju inte en möjlighet. Så, så det, det är ingenting att diskutera om egentligen. Och naturligtvis det här drabbar ju Sverige då naturligtvis, de här massuppsägningarna och så vidare. Men det här är ju också ett, så att säga, ett uttryck för omvärldens vilja att minska Investors inflytande i sina länder. De har ju liksom fattat vad det här är och vad det här går ut på och har gått ut på alltid. Så enkelt är det. De vet mycket väl det här. Och då har man ingen ingenting att välja på. De kan ju liksom inte Mm. Ja, och när det går liksom, det går ut och säger det här är väldigt dramatiskt och otrevligt och sådant och, Ja, det är ja, bedrövligt helt enkelt att de ens försöker. Det vore som sagt bättre att de bara höll käften och kröp ner under stenen de kommer ifrån och slutade andas. Det, här, det, är som, det finns ingen skam i kroppen alls på de här människorna det verkar det som. Och eh, det är till och med så att eh, en del svenska akademiker börjar hosta upp sig lite grann och säger att kanske är så att Donald Trump har rätt i alla fall. Det här med ja, yttrandefrihetsexperter som säger då liksom att det, det, det är inte är särskilt lämpligt då att ja, plattformar ska censurera. Då får de nog finnas i att vara ansvariga utgivare också. Och Det här är ju en sån, en sån grej som så det här fattar inte svenska befolkningen någonting om. Och Det här måste vi ju se till att förklara för människor i vår omgivning att det är olika saker där. Plattformarna är inte ansvariga utgivare, de ska inte censurera någonting. Det finns alltså personligt straffansvar när man begår brott, punkt slut. Det är bara så. Och Är det någonting som borde ske däremot så är det ju så att identiteten på internet den skulle vara så att säga offentlig. Man, fick inte dyka, man kan inte dyka upp som någonting annat än den fysiska person man är. Det måste gå att utkräva straffansvar alltså. Och det kan man inte ha på anonyma identiteter. Alltså den här, Det här systemet med anonyma identiteter den motverkar ju yttrandefriheten. Och det här var ju en sån grej som, ja, för hundra år sedan, men kanske innan plattformarna kom då, så var det ju oerhört förvånande tycker jag att det verkligen, ja, folk försvarade det här men ja så att säga. Troll fanns ju redan då. Och de visste ju att de inte hette det de utgav sig för att heta då. då. Och eh, det är naturligtvis, ibland blir det komiskt. Mike Pompeo han är ju inte den som ljuger sämst där i världen. Han ljuger ganska flytande och är rätt proffsig på det så måste man ge honom alltså. Och eh, han vet precis vad han gör. Gammal CIA-chef som han är. Och... Eh, han ja, gnällde ju på naturligtvis tyskarna då. Nu har de ju valt det där så det är egentligen inte borde han inte behöva göra det men det gör han ändå. För saken skull naturligtvis. För att visa att det är ju som det är det här. Och eh, han glömmer naturligtvis bort att tala om att NSA avlyssnade Angela Merkel när han gnällde på Tyskland. Och, och verkligheten är ju den att han minns det mycket väl. Naturligtvis. Och Angela Merkel Ja, så säga. hon håller i alla fall god min i hela spel så långt. Sen får vi väl kanske möjligen se vad som händer med henne. Och eh, de här underrättelsetjänsterna, de håller på i alla möjliga avseenden. Här hemma har vi som sagt tjatat om de här Stockholmsmentalitetsfrågorna eller programmeringen för dem. Och i GCHQ då i England, de är ända nere på fyraårsnivå. Då, och det är ju lite illavarslande för de lär inte vara världsledande i den delen om man så säger så. ja Det finns sådana programmeringsfunktioner alldeles säkert här i Sverige också. Där man håller på med saker som man ja, faktiskt inte borde hålla på med överhuvudtaget. Och eh, som sagt i, med militär trupp på marken i Washington så är det ju Lite så att säga pressat. Och eh, det svenska rättssystemet är ju ingenting att luta sig mot i det här sammanhanget. Och eh, man börjar flagga upp för att det är lite si och så med den saken även i svenska medier då. Man konstaterar att Finansinspektionen har ju faktiskt inga tvångsmedel överhuvudtaget. Alltså de kan inte begära in handlingar på det sättet. Och Ekobrottsmyndigheten. Ja, den är ju vad den är. Det är ju inte så att vi har den minst korrumperade ekobrottsmyndigheten. Vi kan ju säga så här att när det gäller korruptionen i fotboll i vart fall och riggade matcher. Ja, då fick det i alla fall ekobrottsmyndigheten stämpeln som Stockholmsbyråkratisk så det räckte och blev över. Och, ja, det är ju liksom helt patetiskt helt enkelt. Omvärlden flinar glatt. och Sverige tycker att det är invandrarnas fel fortfarande till en stor del och tycker att det här är ju deras fel. Om de bara försvinner så kommer det här att bli jättebra. Svaret är alltså det kommer det inte alls att bli utan det här är rena skiten rakt igenom och det har vi ordnat själva genom inte så att säga engagera oss tillräckligt mycket. Vi har varit intellektuellt lata i den delen och eh, vi får väl hoppas någonstans att eh, det inte blir mer lidande av det här jävla Wuhan-spektaklet. Än vad det redan har blivit. Och det har ju blivit en hel del. Naturligtvis många människor har varit jätterädda och tyckt att det har varit jätteotrevligt. Och ja, det gäller att lugna ner vänner och bekanta i det här. Vi kommer inte få så stor hjälp att göra det heller av myndigheterna även om de så att säga tappar masken nu rätt så snabbt. Så till exempel när den här koordinatorn för provtagningen bara gick hem och sa nej, jag jobbar inte där längre. Idag då. Det var lite pinsamt kanske då. då. Och eh, när eh, det kommer vidare fram att svenska medier, eller, att säga, med svenska skolundersökningar, de här PISA-undersökningarna, bygger på falska siffror såklart, givetvis, för att ge falska förespeglingar naturligtvis. Ja, då ökar ju inte förtroendet för systemet helt enkelt. Och eh, den här eh, ja, testgeneralen då som meddelade ingenting utan bara gick hem och sa att nej, jag jobbar på KS igen. Ja. Och eh, politikerna har inga svar om någonting och eh, reportrarna sitter som ja, fågelholkar. Det är ju klart att den svenska befolkningen inte tycker att det här är någonting att, så att säga, lita på längre. Det är helt givet att det inte är det längre. Det är, som, det är helt uppenbart faktiskt. Och eh, naturligtvis, vi eh, ja, kan väl förvänta oss då att man kommer försöka ställa till det och få ett Ådalen i Washington. Men det, ja. Det är väl ändå inte mycket att hoppa, eller tro på. Alltså jag tror inte de lyckas. Det, det, ja, visst, de kan få till någonting litet, men knappast i någon större omfattning. Alltså övervakningsfunktionen är alldeles för bra idag. För de kan inte kommunicera med en mun till mun nere på gatan. Och annars så kommer de att avslöja sig. Och eh, ja... Då är det naturligtvis så att man börjar gnöla hit och dit om att den utländska rapporteringen av Sverige är ju förfärlig naturligtvis. Och ja, vi måste ju ha ett förtroende hos omvärlden eftersom vi är då ett högteknologiskt och exportberoende land då. Och då är ju kännedomen om och förtroende för vårt land utomordentligt viktigt enligt Utrikesdepartementets presstjänst. Ja, när verkligheten inte duger att luta sig på. Då får man ju ljuga som Jean-Claude Juncker sa. Det vill säga när det blir allvar. Och eh, ja, det är väl problemet är ju då att man har fört fram en annan bild än den som verkligheten beskriver av det här. Det är ju där vi står idag och eh, det här går ju väldigt snabbt då. Och vi ska väl inte tro att de så att säga ja, kommer hjälpa till sådär väldigt, väldigt mycket. Och eh, i USA, så medierna där, så pratar man ju öppet om det här med klass då. Och man reder väl ut då, <hör> börja ta sig där och komma till det att det har ju faktiskt inte funnits så mycket klass. Eller det finns inte det, man kallar det för ett klasskrig i och för sig, men det är så att säga den styrande klassen, det är de som har banker och militärindustriella komplexet. Globalisterna, det är en klass. Men sen, sen är det alla andra. Därför att det är allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så den medelklass finns knappt längre. Någonstans. Den är borta. Och det börjar man ju så att säga närma sig det problemet, eller det, det, alltså det, den bilden då i beskrivningen. och och det är ganska viktigt för här i landet har vi en otrolig förkärlek för det här med klass. Det är naturligtvis, ja det finns alla möjliga klasser hit och dit liksom. Vi är ju jättepigga på det här med att partisera alltså. Klass eller parti alltså. Hur mycket som helst och det måste man väl också komma på att, eller befolkningen måste liksom inse att det, det är liksom sakförhållanden som kommer att styra, inte människors vilja till att indela. För det går ju att lura hur mycket som helst. Jag menar det fanns häxbränningar en gång och man slängde häxorna i sjön och, och kunde de inte simma då var de inte skyldiga. Eller hur var det då? Kunde de simma var de skyldiga, då eldade man upp dem istället va? Så var det. Ja, och, och det här är väl typiskt att vi hade då i, i det här landet och det är naturligtvis... Ja. Det var svenskt helt enkelt. Jag vet inte om de hade det någon annanstans ens. Och... Eh, det här Hongkong-historien rullar naturligtvis på övrigt också. Boris Johnson han säger att det, historiska starka band måste, gör så att vi måste nog ta emot tre miljoner invandrare ifrån eh, Hongkong. Och naturligtvis, engelska folket vet ju inte tills av lycka. Det är ju som det är då med den saken. Sen om de har tjänat mycket pengar som helst på det där genom historien. Det är liksom ingen... De, engelska befolkningen har i alla fall inte sett till de pengarna. Så det spelar ju liksom ingen roll. Och eh, den här coronahistorien är ju så att säga över på det sättet. Och eh, det i sin tur innebär ju att man måste medialt börja opinionsbilda för att eh, nu går ekonomin bra igen. Häpnadsväckande nog så har tydligen skulderna och eh, ja, den ackumulerade räntekostnaden, den sammanlagda räntekostnaden i ekonomin, de har den har tydligen försvunnit nu. Då, eftersom ekonomin är på G igen helt enkelt. och Ja, vad ska man säga? Det är nog inte riktigt på det viset. då och Var skuldsättningen ett problem innan så kan vi vara helt säkra på att skuldsättningen blir inte ett mindre problem nu när ekonomin dessutom har bromsat in. Och den kommer inte få fart igen. Det händer inte liksom. Det, det, det är som, nej det kommer inte att Ske. Och ja, vad ska man säga? När eh, TV4 sitter och ger eh, forskarnas sexråd under pandemin. alltså. Nej, eh, nu är det, så, då är det så här rimligtvis. Att TV4 också fått oemotståndliga erbjudanden. Och det heter så här, alltså, ni ska skjuta så jävla over the top. Alltså, så till och med en svensk begriper att de ingenting begriper, att de är grundlurade. Det kan inte rimligtvis vara på något annat vis. Det är inte trovärdigt då att det här med att desinficera sovrummet, ta fram handspriten och kondomerna och hej och hå då. Nej, det är inte trovärdigt, inte det minsta faktiskt. Och med det så kan vi väl sammanfatta den här veckans början som eh, rätt så dramatiskt. Och eh, stöd oss gärna på Patreon och på Swish. Följ karlnorberg.se och följ Youtube-kanalen. Och se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalen så sätter vi ännu högre fart på det här. Och, eh, vi kommer i alla fall få uppskattning av omvärlden för det vi gör och har gjort. Och vi måste dra vårt strå till stracken. Så kom igen nu och dela!